Vilken liten delikatess du bjöd på senast. Ja, det var väl, om jag skulle göra första målet den säsongen så skulle det vara snyggt. Så att, det var skönt, skönt att få göra ett mål första säsongen som sagt. Så att, det var kul att det blev snyggt också. Gick nästan lite för snabbt för mig själv, men jag lyckades få kontroll på bollen och sätta dit den till slut. Inte världens hårdaste skott kanske? Ja, det får ju stå för dig, men nej, den satte den skulle. Ibland behöver det inte vara världens hårdaste. Om man inte skjuter så hårt så får man placera bollarna smart. Men det har ju gått väldigt bra för din formation. Ja, det började tycker jag förra matchen mot Växjö när vi kom igång anfallsmässigt. Och häromdagen också, vet du, när vi mötte Jönköping så gjorde vi också en bra offensiv match. Tycker att det finns saker att slipa på i försvarsspelet där vi blir lite väl naiva ibland. Men överlag så spelar vi bra. Slipa till det bakåt bara så kan det bli kanoners. Hur är känslan i laget? Nej, men det är bra. Det känns som att vi börjar... Alltså, kommer ihop mer och mer som grupp. Det är några nya som ska komma in i det. Sen så nya tränare, alltså nya tankegångar, nya tankesätt. Mycket nytt att ta till sig även för oss som har varit med väldigt länge. Men vi börjar ju hitta rutiner och strukturer för det också, vilket känns bra. Det börjar sätta sig, så att det känns bara bra. Har du gett ny energi? Ja, såklart. Att det gör, det är alltid... Alltså en balansgång med det där, hur mycket nytt som kommer in och hur jobbigt det är med det som är nytt och det som har varit bra av tidigare. Det ska man ju försöka behålla. Det tycker jag Koffe och Harnes ska jobba bra med. Att vi ska behålla det som har varit bra tidigare men krydda det med lite nya grejer. Och nu väntar Linköping. Ja, Linköping imorgon. Jag har faktiskt ingen koll på dem alls i år. Jag vet att de har några nyförvärv men jag har ingen koll på hur det har gått för dem riktigt. Men det blir en tuff match. Kul, jag har hört att det är liksom sponsorerna bjuder på inträdet. Förhoppningsvis mycket folk så vi kan fylla arenan och ja, då är det jävligt roligt att spela. Som du säger, det är partnermatch. Hur viktigt är det med partners för Storvreta? Jo, men det är väl liksom, vi bedriver ju en elitverksamhet och alltså, det är väl klart att det är viktigt att det kommer in och alltså, staden stöttar upp bakom oss och företagen som finns i det och visar att, att de vill synas i och med det vi gör och, då gör vi, och när vi gör bra grejer så är det ringa för vattnet på dem likväl att det ger ringa på vattnet för oss också. Så att, nej, men det är viktigt och väldigt kul att de ställer upp så att vi kan kanske fylla i för imorgon.